några solbrända pensionärer i baren på ett av de 53-åriga kryshotell vi har besökt. Jag sitter och suttar på varsin svalkande paraplydrink. Det är varmt, men inte för varmt. Och barnen, de skriker av lycka i poolen. De har röda plastarmband runt handlederna. Och föräldrarna, som ligger och slappnar av i solstolarna, har vita. Är det en fluga? Eller var det en mygga? Tur i Bamse där. I baren finns kranar med öl, läsk och färdigblandad